Yes. Team 17s klassiker Worms från 1995. Jag har inte spelat det här, jag har inget gameplay på det. Jag har spelat men jag har inget gameplay på det, så att, nu ska jag spela det ett bra tag. Jag ska sänka lite. Som ljudet är outgoing. Låter det väldigt mycket utåt. Med Lego i bakgrunden med vår son. Okej, jag har inget team så det är ganska fixat först då. Jag kör väl min. Vänta lite, ska se om jag kan. Nej, på till. Nu är det. Det här kommer inte bli bra. Jag ser liksom inte namnet där. Jag tror att jag är kapten. Jag tar min familj här. Jag ska se. Det är enklast så. Jag brukar alltid köra. Det här kunde man inte ställa in. Jag spelar det här på PlayStation. Ta väl svenska då. Jag är inte så förtjust i den, men kör den då. Svensk. Kan jag save så här nu? Det verkar spännande, så nu ska vi ligga med klossar. Jag spelar det här så långt jag kan. Det är synd att jag har den här. Jag kan inte dölja den här timern på hur länge jag har spelat. Som ett DOS-spel så tar min inspelningstimer upp väldigt mycket utrymme från skärmen. Men jag får se det som ett handikapp. Play game. Om jag tar den. Nu kör jag en viss tid. Jag kör liksom de här. Bara med de här. Kommer jag köra i en liga. Det tyckte jag var schysst med Worms. Att det fanns en så här pågående liga. Alltså att det jag låg alltid på topp. Jag spelade nog det här typ väldigt mycket. Flera år egentligen. Jag spelade med min pappa framförallt. Oj, ska vi se. Hur var det man. Om jag trycker space. Okej, nu ska jag köra ett knep. Nej, det ska jag inte. Jag kör på den klassiska war som jag brukar börja med. Det är alltså bara en lång bro. Den har jag. Okej, ska vi se om jag kommer ihåg kontrollen. Okej, ja just det, jag har ju tangentbordet space borde det vara. Där. Nu kör jag på. Det kanske inte kommer gå så bra som. Alltså det är inte, jag tyckte det var mycket snyggare på sin tid. Jag blev alltid lite besviken när jag återgår till Worms. Repriser.
guess you did. Men det här var Team 17s genidrag. Det blev verkligen en superhit det här spelet. Och det förstår jag. Att det blev liksom. Det är... Nu sitter kontrollen. Nu kommer jag ihåg den helt plötsligt. Spana in det här då. Oj då. Hjälpte egentligen Paul där. Suck on this. Snyggt. That's what you get when you messing with me. Det är ett bra spel att dricka kaffe till. Det händer mycket mellan. Ja. Jag gillar oändlighetsprincipen med att det finns hur mycket barn som helst liksom. Kevin Ellis. Sure. Trodde jag. Så. Dammit. Tänkte inte på den. Okej. Damn. Problemet med att skriva in sin familj är att... Oj, nu är Ellis arg i verkligheten. Han blir väldigt arg om det inte blir som han. Damn. Oj, nu ska jag hämta. Som jag vill, tror jag. Nej. Det gjorde det inte. Damn. Jo, jag hämtade en klocka. Därför att eftersom det är en... Det finns hur mycket barn som helst. Om man skriver in... typ en kod, 10 siffror, 10 bokstäver, kod, och får en unik bana för varje kod, så brukar jag alltid skriva in, förut, och jag tänkte göra det nu igen, att skriva in datum och klockslag, 10 siffror, nej, vad blir det? Ja, kommer inte på det nu, men jag ska prova lite sen. Fan vad det nu kommer till man gör. Damn. Man gör bilden mindre. Ja just det, man har airstrike och sånt som default. Glömde det.
med att jag inte föll ner där. Åh nej! Jag tycker nog nästan att det här var det bästa av Worms-spelen. Sen när de försökte snygga till det så blev det liksom så här. Det här är verkligen less is more. Jag tycker verkligen att de fick till det här originalet innan de skulle gullifiera det och liksom göra det ännu tokigare. Här är liksom rent och 2D och enkelt. Watch this. Oh dear. Spawning that up. Hoppas jag på ring och mot. Den, ja. Bra. Så inte på mig. Bra. Och sen en airstrike. Så borde den vara... Jag brukar välja bort de här. Jag hade en period när jag lät slumpen avgöra hur... Damn, hur mycket av allt jag skulle ha. Ellis! Jag måste komma in i det här. Där. Replay på det. Replay. And everyone's gone. Oh nej! Okej. Så. Matchen är inte avgjord förrän The Fat Lady Sings. Så var det. Då är det 2018. Nej, det blir så här. 18. 09.20 dagens datum. Och klockslag 13.16. Så har jag en unik bana som bara slår in den här minuten. Och sen får du flyga ända ner till soffan. Det ser ut så här. Krasch! Oj! Så nu ska vi in i soffan. Blev du också lika ljus som jag? Nej, nu en gång räcker det. Damn it. Nu kör det på. Hoppa. Suck on this. Bra med något loose cannon som jag har.
That's what you get when you're messing with me! Ellis! Ellis! Försök du vila där lite, Ellis. Du är sjuk. Oj, du är slagbart. Nej, okej. Okay. Försök att vila då. Så det laget tar ju livet av sig. Ellis, chilla lite. Hallå? Ah, nu ska du se. Värt. Great shot! Det är en bättre platå. Ellis, vad är det som går fel för dig? Funkar inte legot? Jag ska köra färdigt den här rundan och sen kommer jag och hjälper dig. Vill du inte ha hjälp? Då kan du väl vara vänlig och sluta skrika då. Aha. Det är inte bra. Det är inte bra för halsen att skrika så. Ja. Men om du skriker så gör det ont i halsen, du är sjuk. Eller som legot är irriterande så kanske du ska leka med någonting enklare, typ klossar. Ja. Men Ellis, lek inte med lego om det är jobbigt för dig. Lek med någonting annat som du kan hantera. Ellis, sluta skrik. Jag måste avbryta här. Tack för att du tittar.